Det här är Östersund idag. Men vad vill du att Östersund ska vara i framtiden? Vi skulle kunna skapa världens bästa skola, bygga skyskraper eller bygga ett forskningscenter för kolbullen. Vi skulle kunna arrangera Storsjöyran varje helg eller bygga ett Eiffeltorn fast dubbelt så stort mitt i Storsjön och omslingrat av ett enormt storsjödjur med ett öga av guld och kropp av polerad revsundsgranit. Men just ja, framtiden ska vi bestämma om tillsammans. Du och jag och alla som bor här i Östersund. Möjligheterna är nästan oändliga om vi arbetar tillsammans. För att vi tillsammans ska nå dit vi vill nå så behöver vi växa och skapa tillväxt. Vadå tillväxt? Ska vi bli större eller? Nej, vi behöver helt enkelt skapa mer Östersund. Mer av allt det som gör Östersund till en ännu bättre plats att leva, verka och växa i. Då kan vi bli fler östersundare, skapa fler jobb och bygga fler bostäder. Ska man inte bjöta och göra grätt åt oss själv hen först och främst, innan man försöker locka hit änner? Ja, det behöver faktiskt inte vara antingen eller. Ett bra sätt att göra Östersund mer attraktivt för andra är att se till att vi som bor här trivs så bra som möjligt. Då blir Östersund en plats som vi är stolta över att välkomna andra till, oavsett om de kommer från övriga Sverige eller andra sidan planeten. Men för att nå dit vi vill nå så måste vi arbeta tillsammans. Vilken är din roll och ditt ansvar i att skapa ett mer attraktivt Östersund? Se mer information om kommunens tillväxtarbete och om hur du kan påverka Östersunds utveckling på www.ostersund.se/tillväxt.